alltså, jag är så törstig. Jag behöver verkligen mindre. Vad fan? Var är den? Var är den? Den ska alltid ligga här. Vad fan? Ah, nej. Ah. Men vänta, vad fan? Den där jävla apan! Åh, Bosse, var är du någonstans? Något måste ha hänt med honom. Bryta! Oj, va? Du har nog en hel del att förklara nu, ska du veta. Nej, men vad är det ni? Kom med här! Britt följde motvilligt efter Konrad hem till hans hus. Hon trodde att det säkert var något dumt och att han bara var på tok för berusad. Men det han visade gjorde att han genast fick all Britts uppmärksamhet. Din apa har varit här och förstört! Men himmel och pannkaka, det är ju Bosses fotspår. Och han har inte bara varit och kladdat ner golvet, nej. Han har tagit allt mitt gotte! Åh nej, detta är inte bra.